därför åkte Gunvald ensam hem till vittnet. För känslomässigt engagerade. Oh! Beck, Gunvald. Världspremiär på nyårsdagen. Här på C-more. I din tv, dator, mobil eller surfplatta. Call your number, step forward. But the room keeps spinning round. Underwater sounds are playing loud. Feeling loud. Again. Standing on, standing on rooftops, but soon. Yeah, looking good. Se de senaste seriepremiärerna på dina största favoritserier här på C-more. I din tv, dator, mobil eller läsplatta. You like spy movies? Nowadays they're all a little serious for my taste. Give me a far-fetched theatrical plot any day. Bit much, innit? Kingsman, The Secret Service. Visas på C-more, på C-more.se och i våra appar. Välkommen till C-more Golf. Från vår nya studio kommer vi att presentera all PGA Tour Golf 2016. Vi bevakar världens bästa spelare på världens absolut bästa tour. Det är här i Studio Golf som vi kommer få möjligheten att följa våra svenska PGA Tour-spelare och hur de mäter sig med de andra världsstjärnorna. Och så är vi nyfikna på Jesper Parnevik också, hur han klarar sig på Champions Tour bland legendarerna. Och dessutom har vi koll på de kommande stjärnorna på webb.com. Ni är välkomna till C-more Golf.